Hej! Grabbar, hur känns det? Bra! Skitkul, vi är superglada för att vara här. Ja. Ni är nominerade tre kategorier. Ja! Det måste ju kännas helt otroligt. Det är superkul, det är första gången här. Verkligen. Ja, första gaygalan. Ja, wow. Första galan och tre nomineringar. Det är inte så dåligt. Det är inte så dåligt. Vi är väldigt glada. Vad har ni för förväntningar inför kvällen? Vad sa vi? Mycket kärlek. Bra stämning. Bra stämning. Roliga människor. Ja. Ja. Och ni ser riktigt gaygala redo ut. Gäster tjusiga. Vad har ni på er? Du kan börja. Okej, jag kan börja. Byxor och jacka från Samsö. Linne från Kong Sweden. Lite smycken från Marenjensdotter. Man skissar cowboyboots. Wow! Kolla! Ja. Viktig detalj. Ja, jättesnygg. Jag har Jordans på mig. Jag har den här feta rocken från Sand Studios. Lite smycken från Cartier. Ja. Och ja. Riktigt snygg är ni i alla fall. Kvalitetssäkrat varenda jävla bildruta i vår berättelse. Och vi är så jävla taggade på att visa er säsong 2. Och vi delar det här med alla HBTQI-plus-personer, både framför och bakom kameran. Sorry, jag blir jätterörd. Som har med sin kärlek och sitt engagemang och sin kunskap kvalitetssäkrat varenda jävla bildruta i vår berättelse. Och vi är så jävla taggade på att visa er säsong 2. Jag vill alla fans, alla som har supportat oss världen över, alla i Sverige. Tack så hemskt mycket. Jag är helt säker på att vår publik kommer att översätta det här, men jag säger det på engelska ändå. Thank you everybody worldwide who's watched Young Royals. Remember, you, no matter who you are, what you look like, love is love. Vänta! Ha ha ha.
Svettig och tacksam. Tacksamt. Ja, tacksamt. Ja, alltså, men det var vi, alltså jag har aldrig varit så nervös i mitt liv. Det var helt sjukt, det hade så jävla puls. Nej, jag var nervös. Sen skulle han börja prata om. Och jag bara, get on with it, alltså, ja. Kom igen. Så kommer Babsen där och bara, en höst nu. Ja, fan, det kommer i säsong två. Där ja, får vi se. Det ser vi fram emot. Vad vill ni hälsa till alla som har röstat på er? Tack! Tack! Alltså, vi är så jävla tacksamma. Det här är helt sjukt. Vi är så jävla. Och det är så kul att liksom se att det här jobbet vi har lagt ner och hur viktigt det faktiskt är. Ja. Alltså hur det når ut och hur alla verkligen liksom är glada över att se det! Ett glädjevrål och lyfta upp statyetten.